God morgon och välkomna till Sommarmorgon på TV1. Idag är det tisdag och jag har fått en mycket större studio att arbeta i. Det känns mycket bättre. Ja, förlåt? Till mig? Jag har fått ett brev. Från Linköping. Ta hand om min Ulrik. För det är något bra på TV idag. Hälsningar, din kusin Peter från Linköping. Nu måste jag prata så att Peter förstår. Du Peter, jag kan ta hand om din Ulrik där till på torsdag bara. Men sen måste du komma och hämta honom du. Är det okej? Okay? Han är från Östergötland sen. Ulrik då, vad är det här för? Oj då. Vad är du för en? En orm. Jaha, Ulrik är en orm, säger han. Jaha, ja då förstår jag. För nu kommer ju djurplugget, alla ormars favoritprogram idag. Ja, en del tycker kanske att ormar är lite otäcka. Men i det här programmet ska vi visa att de faktiskt inte är det. Ulrik. Ulrik har redan frågat när programmet kommer i repris igen. Redan ikväll kommer som sagt ett nytt djurplugget. Denna gång om djursjukhus. Och det programmet kan vara lite otäckt som sagt, så att det är ju bra om ni kan se det tillsammans med någon vuxen. I morgon blir det fler program om djur. Då får vi bland annat se en åsna som tror att han är ett lejon. Och indianskatter som bevakas av blodtörstiga jaguarer. Nu ska Ulrik och jag åka hem till Orminge. Men du Ulrik, du har ju namnsdag idag. Det är ju Ulrik. Grattis. Ja, det var allt för oss. Ja, Ulrik! Ja, hej då, vi ses imorgon.